Det gick inte alls så högt som du ser. Menos, Gina!
4-43, Takaro, ledningen med 1-0, genom nummer 10, Felix Svensson. Synd att han fick träff. Ja, Hugo! Ja, Hugo! Nej. Det är lätt att spela på det här området, eller? Ja, det är hoppbollens högsta. Ja. Har du kompisar där i? Jag har. Jo, det är så här. Det är nästan som kompisar i. Ja, Nils! Asim! Isak! Ja, bra! Jag borde gå lite bakom och känna. Just det, jag skall.
pass in. Oh, Elias! Thank you.
Regina? Det var någonting som var väldigt udda. Edwin Herbertsson.
bra Isak, jättebra. Isak! Jag tänkte att de snabbar alls.
ganska enkelt. Thank you.
Thank you.